Hej på er, välkomna tillbaka till min kanal här på YouTubes. Idag kör vi Grow Up, uppföljaren till ett av mina favoritspel från Ubisoft som heter Grow Home, tror jag heter. Och det är det. Grow Up är ett, ja, fysik, pussel, hoppa, plattform, typ kasta ut svampar, studsa på svamparna, spel är det, i den genren, ni förstår. Jag ska samla ihop delar till ett rymdskepp och sen ska jag upp till månen. Jag vet inte om man ser månen här, för man ser solen i alla fall, två solar, okej. Jag har en del där uppe som jag ska till och jag har klättrat hela vägen upp här, ni ser hur högt upp jag är. God damn it! Och nu vet jag inte riktigt hur jag ska ta mig vidare. Men någonstans här har jag för mig, vi ska se, vi kan ta en liten överblickskarta. Så kan vi titta lite här vad som finns. Här står jag då. Här har vi en podd-challenge, det vill jag inte gå till. Men det var någonting här. Var det den jag var på väg till kanske? Telerouter. En sån vill vi till. Jag tror att det är en typ teleport-grejsimojs. Så vi sätter en waypoint på den. Nu är det ett moln i vägen här. Men jag undrar ändå om jag kan hoppa dit, jag tror inte det. Vi ska se, det är ju väldigt, väldigt långt bort. Sådär långt bort, vet inte om jag kommer komma någonstans. Den här, kan man skanna den här? Nu ska vi se. Nej, gick inte att skanna den, det var bara någonting man drog upp. Så, då kan jag välja, jag har en svamp på ryggen. Och sen har jag då någon sorts skjuter ut studsmatte grismojs. Sen har jag en sån här flingeflång, vad heter det? Katapult. Och en lång svamp som blir jättelång. Och jag tror att det här är den som vi ska använda här. Så jag tar och klättrar upp på den här. Jag har ju jetpack också, sen har jag en propeller på huvudet som jag, eller typ något parasollaktigt som jag kan glida mer. Men dit kommer jag inte komma. Det är ju omöjligt. Jag kanske borde satsa på något annat stället. Vad borde jag satsa på? Något mer realistiskt. Man har ju liksom hela jordkloten i sig. Det är ju liksom en rund bana som man kör på. Och det är hur stort som helst där. Här har vi en till telerouter. Och se, där är jag. Undrar om jag skulle kunna komma dit i och för sig. Om vi gör så istället. Så det är waypoint där. Så får jag hoppa till den här ön. Som är... Oj, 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 oj. Försvann min waypoint! Eller? Jag är som ett dumhuvud bara. Dit ska jag ju. Kan jag sätta waypoint där? Okej, det kunde jag. Så, nu borde jag se den. Där, okej. Dit upp ska jag. De här grejerna, som man ser, de som lyser här. De ska man trycka in såna här spretsprön i. För då får de mer kraft och blir längre. Jag tror inte jag har... Vi sätter ut en blomma. Jag tror inte jag har någon spretsprö jag hoppar på. Men alltså! Okej, det var en stor blomma bredvid. Jag kanske hoppar... Man hoppar väl mer av den här? Oh Jesus! Okej, nu kör vi! YOLO! BOW! Okej! Klirar lite. Här nere hade vi en sån här kristall, den ska jag ta. Vi tar den så klättrar vi upp därifrån. Så kan man alltid klättra upp på den där stora grejen sen. För från den här stora tjocka så kommer det växa ut små mindre som ni ser. Där har jag redan kört och tryckt in på vissa ställen. Men det borde finnas några kvar som man kan använda. Jo, men där ser jag några på sidan. Så jag ska bara ta den här kristallen här nere så länge. Det går snabbare om jag gör så här kanske. Han är så söt när det är roboten. Om det här inte är en video för er så kommer den videon nu eftermiddag med mig, Kimmy, Figgen och Jinx också. Vi kör speedrunners förhoppningsvis. Jag har inte spelat in den, blir vi senare. Ska vi så där. Crystal power. 5 av 150. Jäklar. Undrar om jag ska. Nu ska vi se, kan kolla vad som fanns där. Det är någonting som... Oh shit! Jag får hålla i sig. Någonting som blinkar här borta såg jag. Så om jag tar mig upp på svampen. Det är så enkelt. Det är bara en spak och två knappar. Sen en hoppknapp såklart också. Men för att kunna klättra så är det bara axelknapparna på handkontrollen. Fram och tillbaka. Jättelätt. Precis, här var det en bud-grej. En podd till och med. Den tar vi. Starta challenge. Nej, jag vill inte ha challenge. Det var inte det jag ville ha. Ni märker att det är väldigt open world här. Det är liksom bara att
och gissa sig fram vart man ska helt enkelt. Kolla runt på kartan och se vart man inte har varit. Så åker man dit och hittar något nytt och så... Och så är det så fin värld. Jag har bara kört det här i... Kan det vara 20 minuter nu? Testa runt lite. Så den här kristallen här gör ju så att jag blir lite bättre. Och jag funderar på om jag ska släppa den här och... Hup! Nej, det var ingen bra idé! Okej. Håll i dig! Håll i dig, sa jag! Oh! Den här gula där, det är ju den som man ska trycka in en spröt i. Men här uppe är ju kristall, så den ska vi ta! Vill ni ha det här spelet så finns det på... Uplay trodde jag, men det var ju Steam. För jag drog in koden i Uplay först, men sen öppnade Steam. Jag drog in koden där också, så det finns det på Steam då, antar jag. Där har vi sådär känselspröts Grace Moise. Har jag någon gul grej att trycka in där i? Det har flera! Oh. För jag vill ju dit upp. Men på de här känselspröts Grace Moiserna så... Det är bara den där som är högst upp, tror jag. Det är som om för huvudet nu. Så jag tänkte att jag ska ta mig dit. Vi tar och sätter ut en svamp här, va? Swip! Nej, men den blev ju sned. Okej, det gick lite grann. Prova igen. Ska jag vända mig om? Okej, jag så här. Swip! Sådär, det blev bättre. Perfekt vinkel! Awesome shit! Så tar vi det till den där ön där borta. Och plopp! Bang, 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 bang! Jag borde nog kunna ta mig till den där, tror jag. Fan, vad lågt ner jag kommit nu. Jag trodde jag var jättehögt upp förut. Eller jag har ju varit uppe vid känselspröts Grace Moisna jättemycket. De heter så. Det är den korrekta. För mina ben var sprattlar. Det är så gulligt där. Och så ska man klättra upp här. Oj! Hopp! Nej! Det är ett av de få så här, unika spelen som släpps lite då och då. Jag önskar det fanns i multiplayer. Det ska vara så kul att kunna klättra runt med kompisar. Men det kanske kommer i nästa version. Det vet man aldrig. Ubisoft, ni får släppa en ny version med multiplayer. Do it now. Alltså den där, det är den här stora donutön där uppe. Den kommer ju inte komma till på långt tag framåt, känns det som. Men jag skulle kunna ta mig upp på den stora. Och sen... Eller ska jag ta... Oh, hej. Hej lille vän. Vad gör du? Ska du iväg? Det finns inga fiender i så, liksom, på så sätt att... Någonting att bli skadad av. Om man liksom dör inte om man inte ramlar ner i vatten. Men det bara börjar om igen då. Man kommer till någon ny teleporter Grace Moise. Nu hörde jag någon så här... Inte, är det kristall eller är det... Ja, det där uppe är kristall, ja. Bakom mig där. Sweet! Den plockar vi. Snoppar vi upp till den här spröt igen. Känns det spröt. Nu ska vi se här. Hur gör det här smidigast? Jag bara hopp! Sådär. Gotcha! Whee! Oh! All right. Känns ju som att... Det är en blubblup. Vart är det blubblup? Där nere är blubblup. Och där också blubblup. Men jag vill ju inte ner igen. Vad är det för något? Jag kan ju titta. Jag kan ju se här. Det är en pod challenge. Ja, precis. Dit vill jag verkligen inte. Till router ovanför mig där, ja. Är den öppen? Det är den ju! Nej, den är stängd. Så dit vill jag ju. Okej. Då sätter vi den där. Ja. Och där är en kristall också. Så om jag försöker att... Nu ska vi se. Jag ska upp till dem där. Det är inte så jättelångt. Jag borde ju kunna klättra upp på den där. Kunna sätta ut en svamp. Åh, studsa upp. Eller finns det någon käns... Där! Känselspröts Grace Moise. Kja! Så tar jag mig neråt här.
Och sen ska vi försöka pricka in. Nu ska vi se, nu trycker man på X här. Oh Jesus! Nej! Vart? Dit vill jag! Jag kommer inte hinna till den där, va? Den når inte. Nej! Oh! Oh well, oh well. Det var ett bra försök. Finns det någon mer känslosplatsgrej som också måste... Ja, det finns en. Där bak som sticker ut på den där. Då kanske jag kan vända mig om och komma in i den där gula. Så är det här du! Blablabla. Espanol. Go, go! In i den gula, gula grejen. Yeah, yeah, yeah. Nu åker vi in. Så där du! Då växer den här stora. Och den ska ta mig upp till månen. Har jag fått för mig nu. Så nu kan jag liksom... Nu kan jag klättra upp här. Och ta tag i... Den där grejen där uppe. För det, jag tror att det är en teleporter som gör att jag kan ta mig upp dit ifall jag ramlar ner och så. Och det är ju nice. För jag kommer längre och längre upp hela tiden. Men till slut så kommer jag ju ramla ner till botten. Det är bara så det är. Bara inse sitt öde. Så man tar tag i varje flik här på sidan. Och så bara... Så här kristaller också. Där. Hopp! Kja! Bang! Trevligt! Oops, oops. Nu har jag kommit ganska högt upp här. Så... Ska bara visa här, om man ställer sig i den här. Då kommer den säga att aha, det finns en robot här. Så kan man select destination. Och då kan jag välja mellan Champollin Meadows, Champollin Hill eller Fuji Field där jag är nu. Då kan man välja mellan dem. Ska ta mig upp här tror jag. Eller ska jag... Där har vi en sån här gul grej man kan åka med. Det finns ju massa sån här på den stora tjocka. Så om jag åker dit och sen åker in den. Ha, eller så tar jag den där nedanför och åker in i den. Så många val här. Finns det en robot som är sötare än den här? Jag tror fan inte det. Vi tar den här som sticker ut här. Så vi, precis vid propellen nu där. Så vi ska bara... Nej, den där jetpacken suger. Eller ska vi ta den där kanske? Får se. Nej. Det känns som att den här är mycket bättre. Jag vet inte ifall de små gula plupparna åker mindre än de stora gula plupparna. Nu är det någonting som händer här med solen tror jag. Solen. Säger den. Skugga. Man blir väldigt svettig när man har bucklat runt här. Vart fan ska jag? Dit upp. För när som helst så kan det vara så att han tappar balansen och börjar ramla. Och så får man inte tillbaka. Man kan alltid ta tag i marken, men jag blandar det bara för sent. Man får liksom fel vinkel. Och så, här till exempel. Oj, oj, oj. Den där ska vi ta. Så vi klättrar in. Oh. Här. Så om jag bara håller mig kvar här och trycker på X. Jag håller in båda armarna. Nu ska vi se. Vart ska jag? Ditåt. Okej. Okay. Det är så inverterad kontroll. Så att när jag trycker uppåt. Då åker den neråt. Och tvärtom då. Så nu. Men alltså. Åh! Där. Stopp. Så. Och så borde det där, precis, finnas en till där. Hubba, hubba, hebbe, hubba. Hebbe, hubba, hebbe, lille. Oh, shit. Nu är jag klar. Då kör vi! Mer energi! Ooh! Oh yeah! Booyah!
Nu är jag ju nästan där uppe ju. Fan vad coolt. Jag är så högt uppe nu. Så, om jag går dit. Sätter mig på... Jag kan åka med den här kanske dit. Det skulle vi kunna göra kanske. Så om jag försöker ta mig ut till den här. Hopp! Det här vill jag inte spela med VR-glasögon. Då skulle jag dö. Jag åker ut till den här i alla fall. Kan den docka? Vi dockar den där. Nej, det var precis. Knak! Den vill, men det går inte. Där. Håll i dig, roboten. Håll i dig. Vart har vi närmsta plupp nu då? Där är svamp i alla fall. Men det känns som att jag inte kommer komma upp dit med svampen. Jag måste ju ha... Jag måste sätta en svamp på toppen. Här. Nej. Kommer aldrig gå. Jag kommer... Asimo. Svamp? Hej då svampen! Svamp? Hej då svampen! Okej, den kan inte fästa där helt enkelt. Oh yeah! Oh yeah! Nu jobbar jag väldigt mycket här. Jag måste se... Den där... Oh, den här tar vi. Där borta. Här blir det bra. Och så fridfullt. Så där du! Så där ni är tånga! Klättrar ni inte? Så förhoppningsvis tar den här mig närmare berget där. Hur fan ska jag... Nu. Titta vad fint det här kommer bli. Och sen bara upp dit. Give me some love! Yes, boy! Där du! Nu vill jag inte jag ramla ner här. För då blir dövd mycket lussen i ögat. Titta, Zappa, Rille, jag vill springa dit. Är det teleporter? Ja, det är teleporter. Men, ta tag då, gubbe. Svar du? Bang, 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 bang. Nice, okej, spring vi till den här biten. Sprung! Han har svårt att hålla balansen ibland. Det är fullt av stora skruvar och muttrar och skit här. Så vad händer när jag kommer hit nu då? Bud, grab the magnet. Ja. Ja. Är det den där stora? Fan, ska jag få den? Så jag ställer mig här och typ hoppar upp och tar den bara. Okej. Okay. Nej, jag ska se. Hopp! Hopp! Där, jag fick den! Step down, bud! Okej! Okay.
Så där du. Mycket bra! Gratulerar! Nu har vi en bit av skeppet. You found me. And you... You've tangled one of my flibbles. Oh my, it seems my language database has been jellied. Please find my other fublies. I have great melon in both of you. Ja, det blir bra. Oh shit, är det där månen? Shit, det här är större än jag anar. Fuck, det här äventyr. Tack så mycket för att ni tittade på det här. Ni får jättegärna tumma upp den här videon. Och gillar ni mer så får ni gärna skriva det i kommentarsfältet också. Snacka med mig där, jag läser den där kommentar som kommer in. Vi hörs i eftermiddag i Speedrunners. Så, det blir bra. Hejdå.